tillbaka till min YouTube-kanal. Idag tänkte jag göra en Q&A. För att jag frågade er på TikTok om frågor. Och ni har skickat in massa, så nu tänkte jag svara på dem. Så let's get started. Första frågan som jag får hela tiden på TikTok är hur gammal jag är. Och jag är 00, alltså är jag 18 år. Sen har jag även fått väldigt många frågor om jag har pojkvän. Jag har inte pojkvän, jag är väldigt singel. Varför är du så gammal men ändå hänger på TikTok? Och helt ärligt, okej, hur jag ens hamnade på TikTok är så sjukt random. Alltså, Kaja har alltid haft Musical.ly, min lilla syster som ligger där bak. Sen när vi skulle åka hem från USA så visade hon mig TikTok och jag bara, nej Kaja, TikTok är väldigt töntigt. Och hon bara, nej det är roligt. Och så gjorde vi några TikToks tillsammans. Fast de fick typ inga visningar. Men sen när jag kom hem till Sverige igen så bara så här hade jag skittråkigt en dag. Och så bara gick jag in på min telefon, kollade mina appar och bara, oj jag har ju TikTok. Ja, och sen så gjorde jag massa TikToks random en dag. Och sen vaknade jag dagen efter och hade massa visningar. Och jag bara, hur hände detta? Och sen bara varje TikTok jag lägger ut nu kommer på For You av någon anledning. Och jag klagar ju inte direkt, men det är lite konstigt. Det är så jag hamnade på TikTok. Det är därför jag hänger där. Jag har verkligen inget liv, så att göra TikToks är min enda underhållning just nu. Sen har jag fått en fråga, hur var det när jag kom till Sverige? Och när jag kom till Sverige? Och jag flyttade till Sverige när jag var 9. Sen har jag bott här tills nu, fast jag har bott här i Skottland och USA emellan där. Och hur det var när jag kom hit? Så i början när jag kom hit så var det ganska roligt. Jag gick på så här fritid under sommarlovet innan skolan började. Sen när jag började på skolan så fick jag massa hat för att jag var norsk. För att jag bor på ett sånt här litet ställe som hatar på alla norskar. Eller gjorde i alla fall det när vi var små. Men sen så blev det bra. Och jag gillar att bo i Sverige typ. Nästa fråga är blonda killar eller brunetter? Och jag måste säga brunetter, fast alltså grejen är jag tycker om båda, men jag tycker att brunetter brukar vara snyggare. Bara så här, det brukar vara så att jag faller för brunetter, men jag har gillat blonda killar också liksom. Så fråga hur många förhållanden jag har haft, och jag har haft många oseriösa förhållanden när jag var typ 12. Men om vi räknar seriösa förhållanden så har jag bara haft ett. Någon frågade det pinsammaste saken som har hänt mig. Och jag har väldigt många pinsamma grejer som har hänt mig, men en av dem är jag tog en bild på mina bröst när jag var typ 15-16. Och så det var så här innan jag skulle in i duschen. Jag hade 1% på min mobil. Och så istället för att trycka på klistermärkeknappen så tryckte jag på My Story-knappen. Alltså det kunde ju ha slutat väldigt illa, typ att min mobil dog där och då. Men som tur var så gjorde den ju inte det. Så jag fick ju ta bort den. Ja, det var väldigt pinsamt. Någon skrev, visst är hovet bäst? Jag hörde att du lyssnade på det. Och nej, jag har aldrig lyssnat på hovet. I alla fall inte så här som jag, vad jag vet. Alltså jag vet inte, jag känner inte igen hovet om någon sätter på det. Jag har ingen aning liksom. Nej, jag tycker inte om hovet. Någon skrev, vad tycker du om Sverige? Jag tycker för det mesta att det är okej. Fast jag klickar inte med så många människor här. Och det suger för jag har typ inga vänner. Alltså jag tycker ändå att Sverige är ett mysigt land. Och det är mycket frihet och många möjligheter och sånt. Så jag gillar ju Sverige på det sättet. Men liksom jag tycker om Norge mer. Eftersom jag är norsk. Planer för framtiden. Och jag vill bli filmskapare. Eller jobba inom filmbranschen. Typ så här göra musikvideos. Eller typ reklamfilm. Eller långfilmer, jag vet inte riktigt. Men min pappa jobbar ju i filmbranschen också, så det kan ju vara typ därför. Sen så har jag bara ett väldigt stort intresse för att göra videos och redigera och allt som har med kreativitet att göra. Favoritfärg. Det har alltid varit grön, så jag måste säga grön. Fast det är typ så här, jag kan ha perioder när jag gillar typ lila jättemycket och rosa och sånt där, men det kommer alltid vara grön. Någon frågade vad mitt mellannamn är, och det är Maria. Så mitt hela namn är Hedda Marie Grening. Så vilken stad jag bor i. Jag bor med mina föräldrar i en liten stad. Eller jag vet inte ens om man kan säga att det är en stad. Men det heter i alla fall Töcksfors. Så det är i Värmland. Men sen så går jag på skola i Karlstad. Någon frågade varför jag är så... Någon frågade varför jag är så rolig. Och... jag vet inte.
Alltså jag bara är så här, jag vet inte hur jag ska svara. Vill du bli Jesus fru? Ja. Det vill jag. Vad är din favoritmat? Och jag måste säga att det är allt. Alltså jag gillar bara allt. Alltså jag är så hungrig hela tiden, jag älskar mat. Men om jag kunde levt på någonting så här hela mitt liv så är det naturgodis. Naturgodis är mitt liv. Jag älskar naturgodis så mycket. Stop it. Get some help. Varför snackar du engelska i typ alla dina videos? Och grejen är att jag bodde i USA ett år. Jag har redan förklarat det här i en annan video, men jag säger det på svenska nu. Jag bodde ett år i USA nyss som utbytesstudent och jag fick massa engelska vänner. Och jag kände liksom att om jag ska göra YouTube så vill jag att alla ska förstå. Men sen så började jag göra TikTok och så fick jag massa följare där. Och då kände jag bara, oj, kanske jag ska göra svenska videos för att ni vill ju ha det, så varför inte? Går du på någon sport? Nej, jag är väldigt lat, men jag tänker kanske börja på MMA när jag flyttar tillbaka till min lägenhet i Karlstad igen efter sommaren. Innan frågade vad för sorts killar jag gillar, och det är väldigt olika. Jag kan seriöst falla för en person och sen falla för en som är helt annorlunda. Jag är väldigt såhär, jag kan aldrig bestämma mig för vad jag gillar, så jag bara gillar allt och så bara... Men för det mesta så faller jag för killar som är roliga. Roliga, alltså såhär, humor är allt för mig. Och sen om de är snygga så är det liksom ett plus. Men man kan ju inte få allt. Så om du är rolig så vill jag hellre ha dig än en snygg kille, om du förstår vad jag menar. Vad det yngsta är som jag kan vara tillsammans med. Och jag har liksom ingen åldersgräns på vad jag kan vara tillsammans med. Alltså så här, om jag gillar en person. Såklart vi kommer inte gå liksom 5 år yngre än mig själv eller någonting sånt. Men jag känner bara att gillar jag någon så gillar jag den för den och inte för dens ålder. Någon frågade hur länge jag bott i Sverige. Och det är då 10 år. Vilket är sjukt, för att jag kommer ihåg så här, fram tills typ förra året då, så hade jag liksom bott längre i Norge än vad jag hade bott i Sverige, så jag kände ändå att jag var så här jättenorsk. Men nu så har jag liksom bott längre i Sverige än Norge, eller egentligen inte om jag räknar bort det jag har bott borta medan jag har bott här. Men ändå, det är så här, jag har ändå bott 10 år i Sverige, så det är ganska sjukt. Det var min body count där, och jag kommer tyvärr inte säga det här för att du vet, mamma och pappa kollar på mina videos. Någon frågade när jag förlorade oskulden. Och jag förlorade oskulden när jag var 15 år och en vecka typ. Så jag väntade faktiskt tills jag var en byxmyndig. Jag vet, jag är så duktig. Favoritglass. Och jag måste nog säga att det är sandwich. Eller den där som heter typ 88. Eller jag kommer inte ihåg vad den heter, men jag tror den heter 88. Någon frågade om jag är SD-supporter, och jag ska vara helt ärlig med er. Jag har inte koll på Sveriges politik alls. Alltså jag vet liksom så här att Jimmie Åkesson är hatad bland feminister och sånt, men mer än det vet jag typ inte. Så jag kan inte säga att jag är det. Jag är inte supporter av någonting när det gäller politik. Jag bara lever det här och bara hoppas att allt går bra typ. Då har jag svarat på era frågor, och om ni vill ha en del 2 så kan ni gå in på min TikTok, ni som följer mig där, och kommentera frågor. Annars kan ni följa mig på Instagram, för jag kommer säkert göra en sån här frågegrej på Instagram snart. Så ja. Ses i min nästa video, hejdå!